Hej allihopa! Mitt namn är Gabriella Reuterswärd och jag är marknadschef på Norlandia. Norlandia driver ett 60-tal förskolor i Sverige och 250 runt om i norra Europa. Och vi ska idag prata om ett ämne som ligger oss mycket varmt om hjärtat, nämligen barns hälsa och kost. Och det gör vi i samarbete med vår partner Generation Pep. Så hjärtligt välkomna hit och jag vill kalla på scen moderator Therese Albrektsson som arbetar som entreprenör, föreläsare och författare. Välkommen! Tack så mycket! Vad härligt att få en applåd innan jag börjar. Varmt välkomna hit allesammans. Det som du säger, det ligger varmt om hjärtat även för mig, detta intressanta ämne. Jag har varit moderator många gånger förr, men detta brinner jag lite extra för, så det ska bli jättekul. Både att det är ett intressant ämne, men också en fantastisk panel som ska få upp, som ska hjälpa oss och bidra med alla sina kunskaper. Men ämnet vi kommer gå igenom idag är som sagt hur förskolan kan bidra till en bättre hälsa för våra barn. För stillasittande, fetma och mycket skärmtid. Ja, forskning visar ju att våra barn rör sig allt mindre i kombination med sämre kost. Och hur kan vi då göra för att främja den här goda hälsan, den fysiska aktiviteten, men också goda matvärderingar hos våra barn? Och nu ska jag inte stå här själv och prata så mycket längre. Det blir lite tråkigt då. Utan vi ska ha upp panelen. Först ut är Lenka Prokopek Karlberg från, som är ansvarig samarbetspartners från Generation Pep. Och sen har vi Sara Vikander som är hälsocoach och entreprenören bakom Träning i livet och Balanserade barn. Vi har Patrik Karlberg, kost- och måltidschef på Norlandia förskolor. Och sist men inte minst Maj-Lis Helenius som är professor och överläkare på Karolinska institutet. Vilken härlig panel va? Yes, och nu har vi ju verkligen ett fantastiskt, några fantastiska minuter här framför oss. För nu har vi förmånen att få lyssna till Maj-Lis Helenius som kommer berätta några minuter om den senaste forskningen kring det här med fysisk aktivitet och kost. Tack för ordet och vad jätteroligt att så många är här. Vi har aldrig någonsin suttit så mycket som vi gör idag och det gäller alla åldrar. Småbarnen, halvstora barnen, ungdomar, medelålders och äldre. Och den senaste stora sammanställningen på vuxna där man har tittat på hur farligt det är att sitta så här mycket egentligen. Den innefattade 47 stora undersökningar. 44 var sådana här att man har följt folk framåt i tid. Det är stora undersökningar, tusentals i flera av dem. Och där ser man väldigt tydligt att ska vi sitta så här mycket som vi gör idag, då kommer det att öka risken för typ 2-diabetes, hjärt-kärlsjukdom, faktiskt även vanliga cancerformer och kommer att förkorta livet. Det fantastiska med just den här sammanställningen som jag gillar, det är att man tittar också på, men om folk motionerar då samtidigt som de sitter, kan vi inte motverka de här negativa hälsoeffekterna? Jo, det är klart att vi kan. Men vi kan inte radera ut dem helt. I den här stora sammanställningen så kunde man bara motverka riskerna till ungefär 30%. Hur farligt är det? Ja, det här är min favoritundersökning. Många har gjort skattningar av hur farligt det är att sitta. Och man kommer fram till att varje timme av passivitet, sittande i tv-soffan till exempel en timme, förkorta livet med 22 minuter i livets slutända. Det är ungefär lika mycket som om vi rökte ett paket cigaretter om dagen. Det är därför vi ibland säger sitting is the new smoking. Hemsk bild. Men egentligen, man kan vända upp och ner på den här bilden, för det här är bara ett uttryck för att fysisk aktivitet är en extremt stark hälsobringande faktor. Tar vi bort den som är på väg att göra nu, då blir det så här. Men då kan man undra, för det här, det var undersökningar på vuxna. Gäller det här våra barn? Ja, det finns faktiskt en sammanställning på uppemot 200 undersökningar på barn
där man är ute efter att titta på samma sak. Vilken riskökning innebär stillasittande? Och man ser förstås samma sak. Att ju mer barnen sitter, desto högre blir risken för framtida hjärt-kärlsjukdom, handlade de här 194 undersökningarna om. Fanns en bild till. Det är inte bara så att risken för diabetes, hjärt-kärlsjukdom ökar om vi sitter mycket, alltså tar bort vardagsrörelsen, utan vi mår mentalt sämre. Och det här tyckte jag var väldigt oroande, lite sorgeläsning faktiskt. Man fann 32 stora undersökningar runt om i världen. En forskargrupp som gjorde en sammanställning för man ville se vad finns det för samband mellan att sitta mycket om man är barn och hur vi mår mentalt. Och de avslutade den här rapporten med att skriva att vi tycker att det finns stark evidens. Det där är man försiktig med i forskarvärlden, men de skriver faktiskt stark evidens för att det finns ett samband mellan skärmtid på fritiden och depression, psykisk stress, och att det finns en koppling mellan stillasittande och självkänsla. Tänk vad vi tar bort från barnen om vi ska sitta så här mycket som vi gör idag. 9 timmar om dagen i snitt sitter både barn och vuxna nämligen. Fruktansvärt. Ja. Ja, jag vet när du visade mig den här bilden om 22 minuter förkorta våra liv. Jag har knappt vågat sätta mig i soffan. Där vi står. Jag vill stå upp hela tiden. Men vad behöver vi för att bryta den här trenden då? Ja, ofta så hör vi att alla vet att det är viktigt att röra på sig. Men kunskapen är ofta är lite ytlig och det kommer så mycket nytt. Så jag tror att medvetenhet är det första. För finns inte den, då saknar man ju motiv till att förändra. Helt rätt. Och Lenka, varför är det så viktigt att börja hos våra barn? Ja, men förskolan är en väldigt, väldigt viktig aktör av egentligen två skäl. För det första så är hälsan idag väldigt, väldigt ojämlik. Och därmed orättvis. Men i förskolan går ju väldigt, väldigt många barn. Så där har man möjlighet att nå nästan alla. Och ojämlikheten är baserad på om man är flicka eller pojke, var man är född, vilken utbildningsnivå ens föräldrar har, var i landet man bor och ett antal andra faktorer. Och så här orättvist kan vi inte fortsätta ha det. Det är helt oacceptabelt med de här skillnaderna. Att pojkar till exempel rör sig dubbelt så mycket som flickor. Dubbelt så många pojkar som flickor når upp till rekommendationen om 60 minuter om dagen. Om man tittar på matvanorna så är det också stora skillnader. Ungdomar som har, och barn som har föräldrar med låg utbildningsbakgrund äter väldigt mycket mer sötsaker, läsk, mycket mindre frukt och grönt, mindre fisk. Den andra anledningen till att förskolan är väldigt viktig är att vanor grundläggs tidigt. Och de vanor som grundläggs tidigt i livet, oavsett om de är positiva eller negativa, tenderar att följa människor livet ut. Och det finns studier som visar att barn som är överviktiga vid 6 års ålder fortsätter till väldigt stor del att vara det resten av livet. Jag tror att det är 80% ungefär som fortsätter att vara det. Så att förskolan är jätteviktig. Och Sara, du jobbar ju en del i de här miljöerna i förskolan. Vad har motoriken för påverkan på inlärningen? Vi föreläser väldigt mycket om motorik och rörelse på förskolan. Och där har man kunnat se, om man tittar på forskning, så har man kunnat se att redan vid 14 månaders ålder så kan man se att barn som inte har utvecklat sin motorik tillräckligt väl, de kan ha svårare för att lösa kognitivt tänkande, saker som kräver problemlösning. Man har också kunnat se att de här studierna visar att om vi börja träna motorik väldigt, väldigt tidigt, det vill säga att vi lär oss grov och fin motorik och vi övar det väldigt mycket. Då kan vi också göra att det blir enklare för barnen i det långa loppet. De får lättare för att koncentrera sig i skolan, de får lättare för inlärning, de klarar av väldigt mycket mer. Och det är det vi vill åt med våra barn, att det ska bli jämlikt, precis som du var inne på. Och att vi ska öka medvetenheten. För öka medvetenheten om hur viktigt det är med att grov och fin motorik fungerar. Då kan vi hjälpa de här svaga barnen som sen inte kommer vara särskilt intresserade av fysisk aktivitet.
Och man har kunnat se väldigt tidigt på Centrum för idrottsforskning som presenterade en studie för ungefär ett år sedan att det var 44% av tjejerna, 22% av killarna som kom upp i det här med att röra sig 60 minuter varje dag, precis som du var inne på, Lenka. Och det handlar ju egentligen om att vi behöver in mer rörelse i förskolan. Och vi behöver förbereda oss för att vi ska komma till skolan. För att det finns ett ställe där man rör sig allra mest. Och det är när man är i förskolan. Och i skolan såklart. Men sen när man kommer hem så har man inte samma kontroll. Det är mycket skärmtid och det är andra saker som uttar. Vi har pratat en del om fysisk aktivitet, men det som vi då är sämst i Norden på. Men vi är också sämst i Norden på det här med kostvanor. Ja, jag blev lite chockad eftersom jag har barn i norsk förskola. Och de äter ju brödskivor varje dag. Och en dag i veckan lyxar de till det med pizza. Och då tänkte jag, vi kan inte vara sämre än norrmännen. Men det har jag fått bevisat av mig och Maj-Lis idag. Men Maj-Lis, vad är bra mat i förskolan då? Ja, det fantastiska är att alltså det finns uppemot ungefär 3 miljoner studier om mat och hälsa. Och får man bara en enda stund och en bild på sig så kan man faktiskt klämma in de där 3 miljoner studierna i en matpyramid som vi lanserar. Och det finns många forskargrupper som gör liknande pyramider. Och innan jag berättar vad den innehåller så... Alltså människokroppen är så fantastiskt snillrikt konstruerad. Så att det är samma matmönster som förebygger hjärt-kärlsjukdom, diabetes, demens, Alzheimer, depression, inflammatoriska sjukdomar. Och det ser ut ungefär så här. Några av er ser att basen är jättegrön. Det där är basmat vi har här. Det är grönsaker, rotfrukter, det är ärtor, bönor, linser, det är nötter, det är mandel, det är bär. Vi har skogen full av bär i Sverige. Det är frukter, gröna blad, färska kryddor, det är rågknäcke och det är fett naturligtvis. Och det är grönt fett, alltså vegetabiliskt fett. Lagret ovanpå kommer från havet gärna. Musslor, räkor, blandad fisk. Sen är det lite trångt, för den här pyramiden den skvallrar inte bara om vad vi ska äta utan ungefärliga proportioner. Och där kommer det som vi gillar i norra Europa. Där har vi lite yoghurt, mjölk, ägg, en ostbit, kyckling. Sen är det jättetrångt. Där ligger en röd, en köttbit, kanske en korv. Och allra längst upp är det, ja det ser ni inte ens, men där ligger faktiskt en lösgodis. Ungefär så. Det är bra mat för hälsan som ger effekter omedelbart och resten av livet. Enkelt. Ja. Enklare sagt än gjort kanske. Ja, exakt. Precis. Men Patrik, du har ju en jättechans att påverka här som är kost- och måltidschef för 60 förskolor. Ja, det stämmer. Det är ju verkligen så jag tänker varje dag när jag har gjort. Hur främjar ni? Nej, men det är ju en fantastisk möjlighet samtidigt som det är en utmaning också. För det finns ju otroligt mycket saker som vi kan och behöver ta tag i, så att säga. Men min tanke lite grann är att jag adderar ett par dimensioner till din pyramid. Och det handlar ju mycket om att här är ju vad vi behöver äta för att det ska bli bra utifrån ett må bra perspektiv, ett näringsperspektiv och så vidare. Sen vill jag ju väldigt gärna lägga till en tårtbit som handlar mycket om barns nyfikenhet, smak, sensorik, att bli sugen på att prova nya saker. Vi har en jättechans i förskolevärlden att påverka barn i den åldern som de är och kanske också lite grann föräldrar till viss del som man sen tar med sig till skolan och kanske påverkar sin skolmat och så vidare. Plötsligt har vi ju faktiskt börjat jobba med en liten folkrörelse. Så näringsdelen är ju en viktig tårtbit. Den andra är den sensoriska och nyfikenheten på bra mat. Och den tredje är då, vad är det för typ av mat vi köper då? Vilken ekologisk ambition kan vi ha? Har vi råd att ha? Och så vidare. Så att jag menar, och hur mycket ska vi jobba med att försöka minska andelen e-ämnen och så vidare i maten då? Så de tre tårtbitarna för mig blir gastronomi, så att säga.
Och det är väl det vi försöker när vi beskriver vårt koncept, och vi kommer in lite mer på det senare, att sätta ramverk kring detta. Men vad jag tänker då, när vi vet hur vi ska äta och vi har mängder av forskning och statistik och kunskap, men ändå äter vi så ohälsosamt. Varför gör vi det? Varför är det inte så enkelt som det ser ut? Ja, den frågan är ju jätteviktig och jättesvår att svara på. Och jag minns din reaktion när jag berättade om undersökningen från Nordiska ministerrådet, den senaste vi har, där det alltså visar sig att svenskarnas matvanor var mest ohälsosamma. Hur kommer det sig i Sverige, där vi pratar så mycket mat, vi skriver böcker, det är enormt fokus på mat? Jag tror att vi måste bli bättre på källkritik. Mycket som far runt det bygger inte på fakta eller forskning, utan det är starka trender, det är tyckande, eller att man tar sig själv som referensram. Och här tror jag att vi måste bli mycket skarpare på att bedöma, är det här trovärdigt eller inte? Och sen att kommunicera ut det här. Det är inte så... Ja, och där på ett bra sätt, flera av mina medarbetare finns med här, och vi får nog sopa lite framför vår egen dörr, vi forskare och vi i hälso- och sjukvården. Alla tycker inte att det är okej att vi är här i Halmedalen till exempel. Vad gör de där? Jo, men det är jätteviktigt att vara här, att berätta om vad säger den samlade forskningen. Vi skulle kunna bli mycket, mycket mer proaktiva på att berätta om vad är fakta och vad är inte. Ja. Och vad jag har förstått då, så är inte ni lika bra på den kommunikativa delen som till exempel Generation Pep är. Och det är väl därför ni har krokat arm lite grann för att verkligen nå ut med de här budskapen. Lenka, kan du berätta lite vad ni gör och hur ni försöker få ut de här budskapen och den här fantastiska forskningen och kunskapen som forskarna har? Absolut. Vi är då en icke-vinstdrivande organisation som jobbar för alla barns rätt till ett hälsosamt och aktivt liv. Och vi jobbar stenhårt för att samla alla krafter och aktörer i samhället som vill engagera sig i de här frågorna och vill ta ett ansvar för att faktiskt påverka en av de största folkhälsofarorna som vi står inför. Så att om vi ska ha en chans att vända utvecklingen, så behöver alla vara med och bidra. Ingen aktör kan göra det här på egen hand. Företagen måste vara med. De ideella organisationerna, myndigheterna, beslutsfattarna, forskningen. Absolut, otroligt viktig del att vi kommer ut med evidens, rätt evidens. Eldsjälarna, skolan, förskolan såklart. Och där vill vi vara med och skapa en folkrörelse kring de här frågorna, för att tillsammans förändra normerna kring vad som är hälsosamt. Idag finns det väldigt mycket i samhället som är konstruerat på ett sätt som inte är gjort ur ett hälsoperspektiv. Varför finns det till exempel alltid kexchoklad och klavbollar och läsk i idrottssammanhang? Det är ju jättemärkligt. Måste man äta ett halvt kilo godis på alla barnkalas? Kanske inte. Tidigare så gick eller cyklade alltid till skolan. Idag har det nästan halverats. Jag tror att det är hälften som gör det idag. Det är en otroligt märklig utveckling där många då skjutsar sina barn istället. Det finns flera skäl till det. Det här med att man nästan alltid möts av hissen innan man ser trappan. Det brukar du reagera på, Maj-Lis. Du tar alltid trappan. Så att det finns strukturer som alla behöver vara med och tänka till kring egentligen. Så att människor i sin vardag möts av rätt typer av strukturer. De hälsosamma valen måste bli de enkla valen. Idag är det ganska komplicerat och svårt att fatta. Vad ska jag äta? Man ska ju vara utbildad forskare nästan för att liksom förstå och kunna någonstans sålla i alla budskap. Så att vi jobbar mycket för att sänka trösklarna. Ha ett inspirerande tilltal, vikten av att lägga till hälsosamma vanor. Inte göra det så komplicerat, det behöver inte handla om idrott, utan det är mycket, mycket vardagsrörelse. Och som sagt, lägga till goda vanor snarare än att komma med förbud och pekpinnar. Kan du ge några exempel? Några Absolut.
Ja, men vi jobbar idag med ett antal samarbetspartners. Den Norlandia förskolan är en av dem. Vi har drygt 30-tal övriga så kallade initiativpartners. Och det innebär att det är samarbetspartners som driver och finansierar ett konkret initiativ över minst en treårsperiod som vi har kommit överens om tillsammans och där våra forskare, bland annat Maj-Lis, får med och liksom tycka till kring konstruktionen av initiativen så att de i, med stor, så stor sannolikhet som möjligt leder till beteendeförändringar. Jag ska ge några exempel på de här 30. Vi har tillsammans med Bonnier Carlsen och författare Josefin Sundström och med input från bland annat Maj-Lis gett ut en barnbok som heter Saga Sagor, Fiffiga kroppen och Finurliga knoppen. Ett finurligt namn också. Och det är en barnbok som egentligen handlar om vinsterna med fysisk aktivitet, fast på ett liksom, roligt och inspirerande sätt. Så det är en berättelse om några barn som gör bygger en hinderbana. Och sen så finns det faktakapitel i slutet av den här boken som på ett illustrativt och roligt sätt berättar för barn varför det är så viktigt att röra på sig och vad som faktiskt händer i kroppen. Och den här boken säljs då i bokhandeln, men det som är extra roligt är att vi med hjälp av ytterligare finansiering från några stiftelser också delar ut boken gratis till nästan alla femåringar på femårskontrollerna på BVC. Så det är 85 000 femåringar som kommer få boken i år och med största sannolikhet även nästa år. Och det här är då ett exempel på ett inspirerande enkelt verktyg för BVC-sköterskorna som vi har fått väldigt mycket positiv feedback kring att kunna prata utifrån. Ett annat exempel där vi försöker liksom, som sagt, utjämna skillnaderna i den ojämlika hälsan. Vi har tagit fram ett koncept tillsammans med Fryshuset och Volvo Group som heter Street Pep. Som egentligen är en mobil aktivitetsfestival, fast en väldigt cool sån. Som vi hittills har piloterat i två områden, Högdalen och Enskededalen, som är ganska socioekonomiskt utsatta områden i Stockholm. Och modellen här är att här får ungdomar komma och prova på en massa häftiga streetaktiviteter. Det kan vara dans, det kan vara basket, det är kampsporter, det är skateboard. ICA har varit med och sponsrat med mat. Och sen så har man möjlighet att prova på och sen också får man fortsätta. Det finns en struktur bakom där föreningar som är på plats fångar upp det intresset som har skapats. Så att de barn som har hittat något som de gillar och vill fortsätta med blir då kontaktade i början av hösten och får möjlighet att fortsätta med det här kostnadsfritt oftast. För pris är ju en otroligt viktig faktor och ett väldigt stort hinder för många. Sen har vi faktiskt några egna initiativ också. Väldigt kort. Där skolan, precis som förskolan, så är skolan en väldigt viktig arena där man når alla barn. Så att nu i maj så lanserade vi vårt verktyg till skolan som heter PEP Skola. Som är ett kostnadsfritt metodstöd egentligen. En sajt som ni jättegärna får gå in och titta på. För skolor som vill införa mer strukturell fysisk aktivitet och införa mer hälsosamma matvanor på skolan. Och så finns det också en inspirationsbank kopplad till det här. För att många vet ju att ja, vi borde jobba med de här frågorna, men hur gör vi? Och då kan man gå in där och titta på exempel från skolor som har gjort saker och som har lyckats. Så att man då lyfter de goda exemplen och låter dem sprida sig i skolvärlden. Mm. Norlandiaskuttet då? Ja, Norlandiaskuttet, precis. Det får vi inte minst. Nej. Nej, men det är jättekul att stå här idag. Igår kommunicerade vi nyheter om vårt samarbete med Norlandia förskolor. Där vi då tillsammans med vår initiativkommitté, bland annat Maj-Lis är med, har egentligen jobbat fram en modell för hur förskolor kan införa mer fysisk aktivitet och mer hälsosamma matvanor. Så att här handlar det om då att det ska vara en organiserad ledd fysisk aktivitet minst en gång per dag. Så att ni börjar prata med varandra. Det ska vara utevistelse organiserad minst två gånger per dag. Mat enligt de nordiska näringsrekommendationerna. Och en god sådan som barnen vill äta också. Ja,
Och dessutom så ingår det föräldrapepp. Alltså man bjuder in föräldrar och utbildar och motiverar och peppar kring de här frågorna. Så att den här modellen börjar rullas ut på Norlandias förskolor ganska snart till hösten. Då kommer 1500 barn totalt nås av den. Och sen ska den implementeras på alla Norlandias förskolor inom en treårsperiod. Så tanken är att det här är en pilot egentligen, vi testar en modell. Men vi ser att målet är att det här ska bli en modell som alla förskolor egentligen i hela Sverige ska kunna använda sig av som ett verktyg. Så vi är jätteglada över det samarbetet. Spännande. Och Sara, du jobbar ju också ganska mycket ute på förskolorna med ganska lätta metoder för att kunna få igång den här, eller lätta, men som man lätt kan komma igång med i alla fall. För det första så, vi föreläser ju otroligt mycket på resten av landet och rike runt och föreläser i hur kan vi få in mer rörelse på förskolor och på skolor. På skolor har man ju satsat på något som heter en hälsofrämjande skolutveckling. Men jag skulle vilja säga, och det man gjort genom statet och genom Skolverket. Men jag skulle vilja säga att man skulle börja egentligen långt tidigare. Man skulle börja med de barnen som gick i förskolan. Och det vi försöker göra, det är att vi ger handfasta tips. För om man kan få handfasta tips som är filmade, som är fotade, ja men då är det enkelt att starta. Det kan till exempel vara, jag tycker tejp är det absolut bästa motoriska redskap som man kan ha. Det kan ju låta helt galet. Men 10 stycken rullar kan kosta 40 spänn. Och då kan jag till exempel bara tejpa upp en hoppstege på barnens rum. Eller hemma i hallen. Eller hemma i vardagsrummet. Eller inne på förskolan. Tejpa upp den här hoppstegen eller balanslinjen. Ja men då är det inte kanske så att, då kommer det kanske vara så att när det kommer en förälder som ska lämna. Ja men då kanske de också tar ett par varv i den här hoppstegen. Jag vill också att man börjar köra att man till exempel bara kör en fysisk aktivitet om dagen. Ja, men hur mycket köar man i förskolan? Jo, men man köar till toaletten. Man köar innan man ska gå in i och kanske tvätta händerna. Man köar innan man ska gå ut. Ja, men om vi börjar med en balansövning då. Ja, men det kan handla om att jag står på ett ben, sätter händerna i golvet, klappar ovanför huvudet. Eller när jag står och väntar på att få in maten precis innan jag ska äta. Ja, men då kanske det är 5 minuter när vi ska samla ihop allt. Men varför inte köra ett Tabata-program eller ett annat program som ni kanske har på er skolsida eller något som ni hittar på våra sidor. Så att man kan få in så mycket som möjligt. För det finns så mycket dödtid när vi inte gör någonting. Och sen skiljer man också väldigt mycket på medveten rörelseträning och bara rörelse när vi bara springer runt. Så det handlar egentligen om att om vi slipper planera som pedagog, ja men då är det enkelt. För att ofta det som jag kan stötta på när jag föreläser, det kan vara, ja men vi har inte tid att planera för någonting nytt. Nej men om ni slipper planera, om ni bara går in och hämtar ett rörelsepass, hemma i förskolan och skolan, för vad kan ni ge för vinster? Jo men vi får bättre för att koncentrera oss, vi får lite puls, vi kommer åt till att plocka några minuter till mot de här 60 minuterna och röra sig varje dag, som alla barn behöver. Du blir lättare i inlärning och framförallt du blir gladare och du känner att ja men gud jag lyckas, jag kan något nytt. Så det handlar om att hela tiden inspirera till mer och mer och mer överallt i stort sett. Ja, det när jag pratade med dig på telefon innan här så sa du börja med att sätta upp en stege hemma. Så nu, inte nog med att jag inte vågar sätta mig i soffan. Nu hoppar jag också. Nu hoppar jag också. Min man undrar vad jag håller på med hemma här. Men det låter ju ganska enkelt. Men ändå verkar det vara svårt med tanke på att statistiken går åt fel håll. Och ändå har vi aldrig haft så mycket kunskap och så mycket information. Men vad är utmaningen med det, Lenka? Varför går det trögt? Miljonkronorsfrågan. Nej, men det är ju som jag var inne på. Det är en jättekomplex utmaning. Som ingen aktör kan lösa på egen hand, utan där behöver verkligen alla samarbeta. Och vi försöker också liksom jobba utifrån samma budskap, så att människor som sagt hör nås av samma budskap, oavsett om man är i mataffären, eller om man är i skolan, eller om man tittar på TV. Att man upplever liksom att, ja, men det här som jag är inne på med normer, att normerna faktiskt förändras. Och sen tror jag att delvis är det en utbildningsfråga, en kunskapsfråga också. Det är väldigt få som
känner till det här med att hur mycket ska barn röra på sig? Vad säger rekommendationerna? Jo, det är 60 minuter om dagen. Men det är bara 22% som känner till det. Då är det ganska svårt också att börja liksom fokusera på det. Och det här med apropå normer så ringer det en liten rörelseklocka nu. Det är dags för rörelsepaus. Nu har vi suttit ner i mer än en halvtimme, va Majdis? Okay. Så det är dags att ställa sig upp. Får jag låna dig, Renka? Absolut. Ja. Är ni dåliga förlorare? Inga dåliga förlorare här. Här får jag är det. Och jag har försökt att längta också är det. Okej. Vinnarskalle. Vad sa du? Vinnarskalle. Ja, okej. Okay. Jag är dålig förlorare. Jag vet att han vinner ner. Kan ni sten, sax, påse? Vad bra. Då vet ni att över saxen så vinner stenen. Över påsen vinner saxen. Och vad har jag nu missat? Stenen slår saxen, tror jag med alla. Då är det så här, att jag ska ha ner henne i golvet. Och bara för att vi ställer oss upp och kanske bara rör lite på oss så kommer vi igång. Så då börjar vi så här, att när vi, om hon förlorar, vilket hon kommer att göra, så kommer hon behöva böja lite på benen. Så är du med nu då, Renka? Okej, okay, vi kör. Okej. Okay. Igen. Attans. Fortsätter vi. Bra! Kör ni nu, 2-2. Ni får 5 minuter på er. Mina föreläsningar med att man kör det här, för då får man de glada skratten, de positiva effekterna, och vet ni vad som händer med hjärnan? Då har vi chans att ta till oss av ny information på nytt, och det gör att vi orkar höra lite till, så ni kanske orkar sitta kvar en stund, eller? Ja, annars får vi ställa oss upp igen. Precis, så hoppar vi. Men jag är igång. Men det känns på något sätt ändå som att vi vet att vi måste röra på oss, även om vi inte vet att vi har kunskapen att röra oss 60 minuter per dag, så vet vi om att vi måste röra på oss mer, och ändå så gör vi inte det. Jag blir lite frustrerad. Varför älskar vi inte att röra på oss? Varför kan vi lätt sätta oss i den där soffan istället för att bli mer aktiva? Jag får ju lite sån här frustration inom mig. Varför kroppen inte bara kör igång och går och blir mer aktiv. När vi vet att vi mår så bra av det. Maj-Lis, vill du... Ja, alltså, man måste komma ihåg också att vi alla är olika. Vi har 22 000 gener med oss. Och det brukar man se ganska tidigt hos barn, att några har ett ganska stillsamt rörelsemönster och gillar att sitta stilla. Och sen är det några andra som har väldigt mycket spring i benen. Jag vet, om man är på en sandstrand till exempel, så är det några som väldigt gärna vill sitta kvar i solstolen och är så nöjda med det. Men det är några som, ska vi ta en promenad? Ska vi kasta frisbee? Är det någon som vill bada? Känner ni igen det? Det är inte bara inlärt beteende, utan det finns genetik i det här. Så vi måste komma ihåg att vi är olika. Men sen är det ju det här som Länka och vi alla har pratat om, att väldigt tidigt så lär vi oss ett visst beteende som sen hänger kvar hela livet. Så att självklart är det så att ju tidigare vi startar, desto större blir effekten. Och
alltså normer i samhället förstås också. Vad som är bra och vad som är dåligt och hur samhället är byggt och det här har vi redan varit inne på också. Det är komplext, men det går att förändra. Ja, vi pratade lite om att det blir lätt skuld. Man skuldbelägger mycket många för att man säger ät bättre, träna mer. Och så känner man bara skulden över sina axlar att shit, jag skulle, nu skulle jag tränat igen eller nu skulle jag rört mig mer. Ja, bra att du tar upp det. Jag håller fullständigt med att det finns väl alldeles för mycket skuld kring det här med livsstil och hälsa. Det är inte lätt att leva hälsosamt idag. Där tycker jag att man måste hjälpa till att lyfta bort skulden och att uppmuntra vartenda litet framsteg. För vi vet ju idag till exempel fysisk aktivitet. Just det, glömde jag säga hur 800 sidor kom för bara några veckor sedan. Nyheter om fysisk aktivitet och hälsa. Och vi vet idag ännu mer om att vartenda steg räknas. Allt vi gör, om vi så bara rushar lite snabbt här i 30 sekunder uppför gatan, så check, varje steg räknas. Ja, jag kan ju känna, jag som har jobbat ganska mycket och intervjuat många småbarnsföräldrar, så det är ju en väldigt stressig vardag. Vi är Europas mest stressade folk och får ihop familjeliv och arbetsliv. Och det här med matlagning blir ju ett till stressmoment till exempel. Och då kan det lätt bli det här köttbullar och makaroner eller... Vad tänker du kring det, Maj-Lis? Hur kan man göra för att förenkla det? Som sagt, man vill inte lägga mer skuld att du kan inte ge barnen köttbullar och snabba makaroner. Nej, men då ska man också veta att köttbullar behöver inte vara dåligt. Man kan skruva till köttbullarna lite så att de blir hälsosammare. Man kan fundera över vad serverar jag till. Och precis som i rörelsen, komma ihåg att varje liten förändring har positiva effekter på hälsan. Och sen naturligtvis har ju förskolan en jätteviktig uppgift att det är roligt att äta, att det är gott, att det är mysigt, trevligt. Sätter standarden där. Patrik, får du flika in här. Vad krävs för att det ska bli bättre på våra förskolor? Ja, men vi försöker ju, precis som jag sa, att ta det som du kan så mycket om vidare i några dimensioner till då. Och när vi jobbar på förskolorna så handlar det ju jättemycket om att väga in alla delar av måltiden. Hur är en bra måltidssituation då? Och då handlar det ju om, precis som när ni går på restaurang ikväll kanske, så tittar ni på vad är det för sammanhang jag sitter i? Är det trevliga människor jag har runt omkring mig? Är det en mysig miljö? Är det schysst mat som jag har fått på tallriken? Och när de bitarna, det är precis samma mekanismer som fungerar på våra förskolor också. Om man tänker på de bitarna, om våra förskolechefer och kockar jobbar med de bitarna, då får vi det och bli så himla mycket bättre. Så det är egentligen ganska, alltså man kan vara ganska hoppfull, för det är rätt enkla grejer egentligen. Men när jag kom in i förskolevärlden för 2 år sedan och jag har jobbat med mat och dryck och service i hela mitt liv, så märkte jag också att det finns ett antal viktiga parametrar som måste uppfyllas för att det ska bli bra liksom. Och en parameter är att man har en ledning, en kommunledning eller en koncernledning. Vi har vår koncernchef här idag, vi har vår marknadschef här idag, så att haffa dem efteråt och prata om det vi pratar. Men just att man har en ledning som vill att det här ska hända. Den strävan måste finnas i hela organisationen så att man kan börja bygga en kultur kring det. Så en ledning som vill är superviktigt. En annan viktig bit är att försöka ha lite strukturer då, ett matkoncept där det står lite grann om hur vi vill jobba, vilken kultur, vilken profil, vilket stuk vi vill ha på våra matsedlar. Och det hittar ni här borta också sen om ni vill prata mer om vårt koncept då. Och så kanske den viktigaste parametern av det är att det finns kockar och kompetens ute i förskolorna, kockar framförallt och som har engagemang och kompetens. Och vill göra det här lilla extra varje dag, så går det att förändra. Och en viktig grej som jag märkte, det var att det fanns otroligt mycket med enstaka positiva initiativ runt om i organisationen. Massor med engagerade personer, men det var liksom inte samordnat. Och det är ju en ambition som jag har nu när vi inledde samarbete med Rachel Pepto, att försöka
knyta ihop det här i nätverksträffar där vi kanske kan få sno lite av Maj-Lis kompetens och Innovation Pep och så vidare och sprida det på många fler. Och att om en kock har en bra idé på en förskola så ska den naturligtvis spridas på alla våra 60 förskolor. Så det handlar mycket om ganska enkla strukturella grejer egentligen för att få det här att hända. Och plötsligt når vi ju då 4000 barn istället för 60 eller 70 på en förskola. Härligt. Jag som försöker vara lite, jag så gillar positiva saker. Vi har pratat ganska mycket om hur statistiken ser ut och så vidare. Och nu ser vi ändå lite hoppfullt att det finns många som har krokat arm. Men det här med till exempel 22 minuter per timme som vårt liv förkortas om vi sitter ner. Jag kommer tillbaka lite till det, för det känns så jobbigt att hela livet står upp nu. Men finns det inte något positivt med att sätta sig ibland på soffan och ta det lite lugnt och återhämta sig? Jo, det gör det. Det har kommit så otroligt mycket nytt om att vi har underskattat den lilla rörelsen och vardagsrörelsen. Och så lite som det här vi gjorde som tog 2 minuter har mycket större hälsoeffekter än vi trodde för bara 5-10 år sedan. För det är det här oavbrutna sittande timme efter timme. Det är det farligaste. Och sen är det ju faktiskt så att ibland behöver vi sätta oss ner och lägga oss ner och vila en stund. För att stress och sömnbrist kommer att bli nästa riktigt stora område inom det som amerikanerna kallar lifestyle medicine. Balans handlar nog väldigt mycket om. Det låter bra. Så jag kan sätta mig någon gång framför tomt. Balans i A och O. Nu har vi ju bara några minuter kvar här. Men jag skulle bara avslutningsvis vilja att ni av alla era kloka, fantastiska, kompetenta tankar sammanfatta eller avslutningsvis vad ni tycker är en grej som man imorgon kan göra för att främja våra barns hälsa. En liten kort grej. Patrik, börja. Det är jag som börjar. Okej. Okay. Ja. Jag funderade lite på det där för jag visste att frågan skulle komma och så tänkte jag nu. Nej, det här var jättesmå. Väldigt stora och utsvävande funderingar som jag hade och så tänkte, nej det går inte, vi måste vara konkreta. Och då säger jag att jag tror det är jätteviktigt för mig som kosmetisk chef i Norrlandia. Kan vi få till gemensam miljöutveckling där vi väger in alla de hälsoaspekter, sensoriska bitar, smakbitar och så vidare och gör våra ekologiska val och så vidare. Då har vi nått jättelångt, så att gemensam miljöutveckling. Bra, konkret. Länka? Ja. Då säger jag, inför schemalagd, organiserad fysisk aktivitet, minst en gång per dag, gärna flera gånger såklart, och gärna utomhus. Härligt. Sara? Ja, men jag säger ju att man ska bygga sitt eget gym hemma. Det kanske låter helt galet att ni ska gå och köpa vikter och så vidare, men det ska ni inte göra. Det här gymmet som ska vara för familjen kanske är 2-4 kvadratmeter stort. Och där kan de olika familjemedlemmarna, eller om man är på förskolan, kan de olika pedagoger ansvara för det här utrymmet. En dag kanske där är en hoppstege. En dag kanske det är någon som har tejpat en ruta bara. Och i den här rutan så kanske man ska göra olika saker. Man låter barnen vara delaktiga, så plötsligt är det så att ett barn får uppgift för att nu har du hand om det här gymmet. För att gym är ett ord som många barn känner till. Ja, min mamma och pappa går till gymmet. Och det är ett ganska spännande område där de inte får vara på. Så bara på det att vi kan göra vårt eget gym med små, enkla saker. Det behöver inte vara svårt. Det kan vara bara att man ritar att man ska göra ett sprattelhopp till exempel. 10 stycken sådana. Och sen så har man en utmaning varje dag. Härligt. Då kommer tejpen ta slut alla affärer nu. Nu ska alla springa och köpa tejp. Ja, det är så hos dig, eller? Ja, jajamän. Och Maj-Lis, avslutningsvis. Oj, ja, alltså. Jag tror att det här exemplet, att vi står här 4 personer som representerar olika arenor eller vad man ska kalla det i samhället. Att kroka arm. Ingen av oss klarar ensam, tror jag, att erbjuda nästa generation barn en möjlighet att leva hälsosamt och vara friskare och må bättre. Utan man måste samverka och det är svårt, men det går att samarbeta. Härligt. Och nu är klockan exakt 9:15. Vi har hållit oss ganska bra.
om det är någon som har några frågor till paneldeltagarna så finns de kvar efteråt. Eller är det någon som har någon ute i publiken nu som vågar ställa någon? Är det någon som vill? Nej, annars så finns de kvar här ett litet tag efteråt som ni jättegärna får prata mer om de här intressanta ämnena. Så vill jag tacka så jättemycket för er att ni var här och för er goda gymnastik där i mitten. Så ta hand om er.